Irene, jag ville bara skriva att jag är på väg. Bara skriva att nu skulle jag ha kommit. Bara skriva farväl, Irene, för om jag kommit till dig hade du bestämt allt och jag gjort som du sagt. Skjutit grannkorn om du sagt. Jag hade smekt sönder dina kattar, skramkrånglat ut dina gamla parfymflaskor och spetsar. Läkarna skulle råda oss att inte inleda affärer med folk. Vilka slags affärer? Skulle inte vi ha kunnat både älska och leva? Om vi inte skulle ha kunnat älska, skulle vi ha kunnat arbeta. Om vi inte skulle ha fått leva, skulle vi i alla fall ha kunnat dö. Skulle vi inte ha fått resa, skulle du ändå ha vetat att det i Brasilien finns fjärilar med silverstoft på vingarna och att södra Ryssland har alléer av vita akacia och att i Manchuriet gror gräset fett efter den blodiga gödseln. Eftersom vi skulle ha varit så dåliga på att älska och leva, men bra på att arbeta och dö, skulle vi ha gallrat i skogen, läst tyska pessimister och ätit din mammas torra bröd. Så vi skulle såklart ha blivit sjuka och säga Irene, skriv inte som du vet allt. Ut och röj, vedra ut lungorna av huvudet. Europa finns sprakande sågverk, vi reser dit. Irene, jag är på väg, jag har noga följt dina instruktioner. Skenorna, sprickorna i huden, huset, stigit av tåget, mutat soldaten att säga vad han sett dig, för du går inte att hitta, självklara dimma, Irene. Irene, so quería escribir que vou de camino, so escribir que xa debería ter chegado, so escribir adeus, Irene, porque se chega a ti. Ti decidirás todo e eu farei o que digas. Dispararei un tiro ao cabeciño se ti o dis. Aluminiei os teus gatos até eles crevaron. Vergoña trafiquei coas tuas bellas botellas de perfume e o encaixe antigo. Os doutores advertiríanos non nos enguedellaren con outros. Que tipo de enguedellos? Non poderíamos as dúas ter amado, ter vivido. Se non podíamos amar, poderíamos ter traballado. Se non conseguíamos vivir, polo menos poderíamos morrer. Se non conseguíamos viaxar, de todos modos, ti saberías que hai bolboretas no Brasil con pó de prata nas ás, que no sur de Rusia hai rúas de acacias brancas, que en Manchuria a erva medra repoluda logo do sanguento fertilizante. Tendo en conta que faríamos tan mal de amar e vivir, mas tamén o de traballar e morrer, poderíamos ter rareado as fragas, lido os pesimistas alemáns e comido o pan reseso de tua nai. E por descontado, enfermaron. E dicir unha a outra, Irene, non escribas como se soubeses todo. Sai fora e goza. Airea os teus pulmóns á tua cabeza. En Europa hai serradoiros escintilantes, imos algo. Irene, vou de camiño. Seguín cuidadosamente as tuas instruccións. Vías do tren, fendas na pel na casa, baixei do tren subvermello soldado para me diciren onde te vira, pois era imposible encontrarte. Crete-me clareando, Irene.